många håll och det kommer att fortsätta att klarna upp, men fortfarande under kvällen hade vi under eftermiddagen hade vi molnigt med en del regn här över södra Götaland. Till kvällen som sagt då har det klarnat upp allt längre söderut, även om det fortfarande kan ligga lite moln kvar allra längst i söder. Och det fortsätter att vara blåsigt då med byvindar uppåt 21 meter per sekund, inte bara i fjällen utan också öster om fjällkedjan här i de södra delarna av Norrland. Dessutom börjar det då driva in en del snöbyar. Och natten kommer att bli kall med minusgrader på de flesta håll, utom då här längs kusten där det kommer fortsätta att vara ganska så blåsigt även i morgonbitti och under morgondagen. Men annars så blir det en solig dag i morgon, till att börja med i alla fall. För sen har vi moln och snöfall som kommer in här över de mellersta delarna av landet. Temperaturer från omkring noll i fjälltrakterna till 7-8 grader i söder. Tack så mycket för det. Rapport ser du igen klockan 17:24. Hej så länge. Wenn plötzlich ein wildfremder Mann aus dem Nichts auftaucht, die Waffe auf dich richtet. Und wer keine Fragen stellt, da wird geschossen. Den internationella brottsligheten är skoningslös. Hallgrim Hallgrimsson är örnen, torsdagar klockan 21 i ettan. Timmarna innan God morgon Sveriges torsdagssändning så avgick regeringens högsta politiska tjänsteman och Fredrik Reinfeldts högra hand Ulrika Schenström. Det handlade förstås mycket av morgonsändningen om som nu kommer i repris. Ja, regeringens högsta tjänsteman och Fredrik Reinfeldts högra hand Ulrika Schenström lämnar alltså, som vi har hört i nyheterna, sin post. I natt kom hennes avskedsansökan. Det har då gått en vecka sedan krogbesöket tillsammans med TV4s politiska reporter. Och enligt vittnesuppgifter uppträdde hon då berusat, eller glad i hatten som TV4-reportern uttryckte det. Kraven på klarspråk och avgång har kommit från alla håll, också från de egna leden. Inte minst med tanke på Schenströms operativa ansvar för rikets krisberedskap, där man bland annat sätt att kunna fatta beslut och köra bil. Hur allvarlig är affären för regeringen och hur har Fredrik Reinfeldt hanterat den? Det ska vi nu tala med Peter Wolodarski, ledarskribent på Dagens Nyheter med. Lena Meli, välkommen också du, som är politisk redaktör på Aftonbladet, och Kåge Bergström som redan har uttalat sig i frågan denna morgon. Men era spontana reaktioner när beskedet kom i natt, jag antar att ni väcktes av det. Så hela den här historien har ju skötts oerhört taffligt från statsminister Fredrik Reinfeldt. Och sköter man en sån här sak på det här sättet så blir det till slut oundvikligt. Och det var ju det vi såg igår efter att den här krognotan blev känd. 900 kronor i alkoholkonsumtion mellan henne och den här TV4-journalisten. Ingen mat överhuvudtaget. Att då blev det till slut ohållbart för henne att vara kvar. Jag säger samma sak, det blev till slut ohållbart. Men mest för att det hela är så klantigt skött. Hon hade inte behövt lämna sin post. Mm. Nej, det är klantigt skött av henne själv. Hon borde vara ett kommunikationsproff som har brutit mot kommunikationsteorins ABC. Reinfeldt har hanterat det uset. Han börjar med i stort sett att förneka att hon hade varit alkoholpåverkad överhuvudtaget. När det sen blev känt att hon ändå var lite alkoholpåverkad försökte ändå hävda att hon hade klarat sina arbetsuppgifter väl. Det hade hon försäkrat honom om. När sen det framgick att de hade druckit för över 900 kronor så började väl vanligt folk gå till. Jag tycker hon tydligen själv också att det är lite klantigt skött, för hon skriver i sin avskedsansökan att jag anser mig inte kunna fungera med fullt förtroende i mitt uppdrag. Jag beklagar också att jag inte inledningsvis förmått att kartlägga det som förevarit för statsministern och allmänheten. Alltså har hon lurat Fredrik Reinfeldt? Ja, alltså, det finns ju en antydan om det här. Reinfeldt har ju två problem och de kommer väl komma upp under riksdagens frågestund idag. Han sa ju dels tidigare, om jag inte minns fel, att det här handlade om en middag. Men det fanns ju ingen mat överhuvudtaget. Och det andra är ju frågan om hon var berusad. Mm. Där han avfärdade ganska bryskt journalisternas frågor om detta för ett par dagar sedan. När det var uppenbart att hon var berusad. Vi kan lyssna på vad han sa då. Vem har sagt att hon är onykter? Har ni något bevis för det? Alltså ni måste lite grann komma ihåg att ibland bygger ni stories som inte finns. I det här fallet finns den helt enkelt inte.
Ja, är det där ett försök att rädda en statssekreterare eller är det en statsminister för bakom ljuset? Alltså antingen vet han inte vad han talar om eller så får han med direkt osanning. Och båda alternativen är väldigt dåliga för honom. Ja, vilket håller ni på alternativen? Nej, men jag tror faktiskt att han försöker skydda en nyckelmedarbetare. Han har jobbat ihop med Ulrika Schenström jättelänge. De har jobbat jättetätt. De är liksom verkligen bundis och han är beroende av henne. Så kommer någon jäkla fotograf att ta bilder på henne när hon bär sig dumt åt. Och då är hans första reaktion att han ska skydda sin nyckelmedarbetare. Men är det taktiskt att i sådana fall skydda på media? Gör han tyvärr inte. Det han gör är istället att förvärra situationen för henne. Det är ju det tråkiga för Fredrik Reinfeldt och för Ulrika Schenström. Mm. Felet var naturligtvis att han gick till anfall mot media. Han skulle ha sagt att jag har inte den fullständiga bilden klar för mig, men jag utgår naturligtvis från att min medarbetare har uppträtt då på ett ansvarsfullt sätt. Men det dumma var att han i stort sett bestred det här och det här uttalandet är oerhört pinsamt för honom. Det allvarliga för honom är att nu har han då tappat 2 av sina 3 närmaste medarbetare under hela oppositionstiden och nu. Nu har han bara Anders Borg kvar, både Mikael Odenberg och Ulrika Schenström som var de 2 andra. De är borta och problemet för honom är att han haft ett svagare nätverk kring sig än tidigare statsministrar. Han hade bara halva sin egen ungdomsgeneration efter striderna med Ulf Kristersson. Han blev dessutom osams med Bildt-gänget då i mitten på 90-talet gjorde att han även hade en svagare bas där. Och det har gjort då att han har större rekryteringsproblem än andra statsministrar. Jag anser att Ulrika Schenström var befordrad över sin kompetensnivå. Hon var förvisso en duglig pressekreterare men hade inte egentligen kapacitet. Men KG, det du säger att han har inte haft de bästa att tillgå när det gäller sina närmaste medarbetare och får jag bara tillägga att Carl Bildt hade en utomordentlig statssekreterare i Peter Egardt. Jag tycker att det naturliga hade varit att man skulle ha rekryterat honom igen eftersom han hade erfarenhet från det här jobbet. Men problemet är att det var ju Bildts man och Reinfeldt ville naturligtvis inte i första hand rekrytera sådana. Men alltså utnämningen av Schenström till statssekreterare, vilket också förvånar mig, det speglade medialiseringen av politiken som har pågått nu under en lång, lång tid. Alltså Schenström hade ju en helt annan bakgrund än Peter Egardt. Peter Egardt kom från att ha varit kanslichef på Moderaternas riksdagskansli och politiskt ansvarig i någon mening för deras politik. Medan Schenström hade en PR- och pressbakgrund. Och att låta en sån person sen bli statssekreterare med ansvar för delvis helt andra frågor, det visar ju det här med att spindoktorer är mycket viktigare i politiken än tidigare. Men dessutom... Bland annat alltså ansvarig för rikets beredskap. Krisberedskap då. Det har vi inte fått svar på riktigt om hon hade den jouren den här kvällen. Jag tror kan utgå ifrån det för att annars skulle de ha sagt att det inte var hon. Nej, alltså det är så himla enkelt att säga att nej tyvärr, det var inte hon. Så hon kunde sitta där och hinka vin. Nej, och det faktum att Reinfeldt var så angelägen att påpeka att hon hade inte druckit mer än att hon skulle kunna klara sina arbetsuppgifter. Hade de arbetsuppgifterna den kväll inte bestått av att vara jour så hade han kunnat säga att hon var ledig den kvällen. Det har även en statssekreterare rätt att vara. Så att indirekt så är det ett erkännande. Och de kunde naturligtvis ha offentliggjort de här listorna i efterhand. Det hade inte skadat rikets säkerhet med det faktum att de inte gjorde visat det. Men alltså när man talar med tidigare statssekreterare som har haft liknande jobb så säger ju de att deras antalet lediga dagar som de har under en mandatperiod kan räknas på ena handens fingrar. Alltså de är i praktiken alltid i tjänst, jobbar oerhört hårt från tidig morgon ofta efter midnatt. Så att det här argumentet att hon i princip att hon skulle då ha varit ledig och kunna gå på krogen och sådär. Jag har väldigt svårt att föreställa mig hur man kan sköta sitt arbete som statssekreterare med den pressen som finns. Om man sitter mitt i natten och liksom dricker så pass mycket alkohol. Men vad säger det i sådana fall om regeringens förmåga att hantera krisberedskapen då? Ja, det är klart. I det här fallet så fungerar det ju inte. Det var en helt vanlig tisdagkväll i oktober och hade det inträffat något så tror jag ju inte att startsträckan hade varit den allra kortaste. Men är detta en undantagstisdag i oktober? Nej, det är klart att en del, det kanske är så, det vet inte jag. Jag har ingen aning. Men faktum är, hade det hänt något den här dagen så hade ju så att säga startsträckan varit betydligt längre än om hon inte hade suttit där på krogen. Alltså, kriser har ju en tendens att inte inträffa mellan 9 och 17 utan på helt andra tider. Ett bra exempel är ju Estonias förlisning som faktiskt råkade sammanfalla med avskedsfesten som regeringen Bildt hade. Och då fick alltså människor gå från en middag med där det fanns vin till att arbeta med katastrofen i Östersjön. Och det är därför man kan inte dricka mer än ett glas om man samtidigt har den här funktionen av att man ska kunna rycka in i ett krisläge. Och nu har man räknat ut att det var ungefär en flaska per person även som konsumerades den här kvällen. Jag tänkte på Winston Churchill drack kopiösa mängder whisky men under sin tid som brittisk premiärminister. Men
tiderna har ju förändrats, ja, och kraven på att minska alkoholkonsumtion är helt annorlunda. Men Lena Melin, du drog ju paralleller till Lars Danielsson, statssekreterare, ja, också i Blåsveder, och det handlade också om krisberedskap, men då var det ju en verklig nationell katastrof. Ja, men jag har inte dragit den här parallellen mellan de två händelserna, utan av hanteringen av de två händelserna. Och de är lika illa skötta av båda de här regeringarna. Ja, och det faktum att den borgerliga oppositionen då kritiserar socialdemokratiska regeringen så oerhört mycket för bristfälliga krisberedskap borde egentligen sätta ett ännu större krav på den här regeringen att kunna sköta sig bättre, vilket de inte har gjort nu. Och ännu har de ju inte någon riktigt operativ krisenhet på plats, trots att det nu har gått ett år sedan de tillträdde. Det är möjligt att Fredrik Reinfeldt klarlägger här i frågestunden senare idag, som där väl blir hårt ansatt med frågor. Men vilka andra kort är det ni vill ha lagda på bordet nu som inte är besvarade? Ja, så jouransvaret är ju det uppenbara, och det är det som alla kommer fråga om. Sen är ju det här frågan om, ska de publicera jourlistor och berätta exakt hur man jobbar i regeringskansliet? Och där vill jag benägna att säga att jag förstår att de inte vill berätta om det. Det var en historia för massa år sedan när, jag tror det var Aftonbladet som publicerade en bild över hur det såg ut på statsrådsberedningen på våning 7. Vem som satt i vilket rum och var sammanträdeslokalerna var och sådär. Och jag kan förstå att det finns en rädsla här, en befogad rädsla för säkerhet. Men det var inte Aftonbladet. Det var i alla fall inte en hemlig uppgift. Nej, men alltså att det finns man kan inte berätta exakt hur det inre arbetet fungerar och exakt vem som har for när. Men här är ju frågan om just den här aktuella kvällen. Det har redan passerat. Det går inte att kartlägga arbetsrutinen i regeringskansliet. Och sen måste man ju blicka framåt också och fråga liksom, vad händer nästa gång en tsunami inträffar eller något liknande? Hur kommer systemen då att reagera? Finns det rätt personer i ansvarig ställning som är beredda att trycka ut? Mm. Och där tycker jag inte att vi har fått bra svar. Nej. En kris är det också för regeringen, får man väl säga nu. Hur allvarlig är den egentligen nu? Ja, den förstärker intrycket av att Reinfeldt inte är riktigt regeringsduglig. Och det är framförallt hans eget parti det handlar om. Tre moderata statsråd, en statssekreterare, medan däremot övriga partier i regeringen tycks kunna skjuta sina kort mycket bättre. Det är dubbelt besvärande för Reinfeldt eftersom han under hösten, tycker jag, har spottat upp sig politiskt. Resultatet av regeringens arbete, ökande jobb och så vidare skulle kunna vara ett trumfkort för honom. Han syns mycket mera. Han hanterade den här krisen med rondellhunden föredömligt. Men det hjälper ju inte när han tappar två av sina närmaste när de avgår under samma period. Nej, men alltså det är en extrem press på statsministern ständigt jämt, och jag tror att han måste hitta mycket bättre och mer kompetenta medarbetare, för annars kommer han aldrig att klara det här jobbet. Då kommer han mala sönder ganska rejält och inom en inte allt för avlägsen framtid. Mm. Alltså, vi ska komma ihåg också, det var bara 3 eller 4 veckor sedan som vi satt och diskuterade Mats Odells närmaste medarbetare. Mm. Vi hade en statssekreterare där också som fick avgå. Vi hade en ansvarig person för försäljningen av de statliga bolagen, Karin Forsäcke, som avgick. Så att, det är ju, men alltså, det ni målar upp, det är ju nästan ett mönster. Ja, det är ett mönster av dålig utnämningspolitik. Alltså, en förstes val av rådgivare, Machiavelli uttryckte detta, en förstes val av rådgivare och deras klokhet säger också någonting om förstens klokhet. Det här spiller ju över på Fredrik Reinfeldt. Man ska också komma ihåg att Fredrik Reinfeldt har ju ingen egen tidigare erfarenhet av arbete i regeringskansliet, vilket naturligtvis spelar in. Bildt, när han blev statsminister, han hade erfarenhet från den förra borgerliga regeringen där han satt i statsrådsberedningen, även om han inte var politiker då. Ja, eller alltså inte statsråd. Och det tror jag är ett av problemen, att de liksom i statsrådsberedningen har ingen någon sån erfarenhet. Precis. Eller hade. Nu kanske han blir tvungen att plocka in någon sån. Mm. Vi har naturligtvis bett alla och alla tänkbara att komma hit från moderata ledningen denna morgon. Nej, Ulrika Schenström har tackat nej, Reinfeldt har tackat nej, Per Schlingmann som är statssekreterare eller partisekreterare har tackat nej. De brukar ju annars komma i de här sammanhangen. Vad tyder det här på, att ingen vill uttala sig, den här tystnaden? Men det här är ju så fruktansvärt pinsamt för dem, därför att det är så illa skött. Ja, men pinsamt, men är det en bra strategi att tiga ihjäl då? Nej, men det var ju det felet de gjorde under krisens gång. Ibland kan ju vara bättre att hålla tyst en kvart än att säga något ännu dummare än man redan har gjort. Det kanske är så att de kommer med något litet bra här under dagens lopp, vem vet. Ja, dessutom har tydligen Ulrika Schenström haft strategin då tidigare när hon hade hand om krishanteringen då i opposition, att
tig ihjäl en story, det blåser över. Uttala det inte första dygnet, sen så ägnar sig media åt något annat. Mm. Och det är ju i så fall väldigt oklokt. Nej, det var väl det rådet de följde, och det var ju fullständigt fel. Så problemet var ju det här att de borgerliga kritiserade ju väldigt hårt tsunamihanteringen hos Göran Persson och det man uppfattade som en mörkläggning där. Och då finns det ju tydliga paralleller till den här historien. Mm. Och därför blir det ju så besvärligt egentligen att svara på de frågor som är berättigade frågor. Fast kritiken har ju kommit också från de egna leden, Göran Hägglund satt i ditt program här om kvällen, KG Bergström var kritisk. Alltså, vad spelar det för roll i allianssamarbetet? Det spelar stor roll. Göran Hägglunds uttalande i lördags, det började Ekos lördagsintervju, det var mycket belastande och mycket allvarligt för Schenström. Jag tror att hon måste ha blivit närmast chockad över det fördömande som han kom över hennes uppträdande. Alltså de här kriserna i Moderaterna ställer till väldiga problem i samarbetet med de andra partierna som dels ett inte tycker att de får veta någonting. De känner sig oinformerade. Det andra är att de tycker att Moderaterna klantar till det hela tiden för dem också. Kanske ett och annat de inte vill veta heller. Men det är klart att Moderaterna uppfattar det som att Kristdemokraterna i det här läget i lördags då sen hos KG i tisdags, att man Göran Hägglund stödde salt i såren. Mm. Det är klart att det ökar spänningarna i alliansen och skapar en känsla av bitterhet. Till slut, hörni, vad ska Fredrik Reinfeldt göra från dem idag? Ringa till Peter Egardt och försöka anställa honom som statssekreterare. Det vore det klokaste. Arbetsförmedlare KG Bergström uttalas jag. På provision på det ja. Ja, men jag håller med. Alltså, skaffa en erfaren, kallsinnig, strategiskt lagd statssekreterare och ytterligare kanske några förstärkningar på kansliet. Men då måste jag också ha en moderat som tror på den här politiken. Och problemet är, nu vet jag inte vad Peter Egardt skulle svara, men han stod ju för en annan politisk linje än vad Reinfeldt gör. Reinfeldt har ju förändrat Moderaterna så kraftigt. Det är inte helt lätt att rekrytera rätt person. Tack för att ni kom. Vi ska fortsätta tala om det. Efter nattens besked så har vi ju den här morgonen talat mycket om konsekvenserna av det uppmärksammade krogbesöket med Ulrika Schenström vid ett av borden förra veckan. Och också statsministern har ju fått väldigt mycket kritik för sitt sätt att hantera den här krisen på. Jag säger välkommen till Lars Thalén som är kommunikationskonsult och arbetar mycket med krishantering. Och när du med de ögonen tittar på det som har hänt nu, hur tycker du att Reinfeldt har skött det här? Det är naturligtvis så att det här inte har skötts bra. Vad som framgår av det här pressmeddelandet 1:21 eller vad det är i natt är ju den egentliga orsaken till att allting har havererat. När Schenström säger att jag har inte förmått klargöra för statsministern de verkliga förhållandena. I hans ögon har han varit förd bakom ljuset. Och då misslyckas han. Men han har ju försvarat henne i det läget och möjligen då i god tro. Alltså, faller det ändå kritiken tillbaks på honom? Ja, det gör det i någon mening. Han ska inte ha sådana medarbetare. Han ska undersöka mera noggrant. Han ska lita på sina egna ögon när han ser samma bilder som alla andra ser. Och vara lite försiktigare. Och han ska naturligtvis inte börja angripa och debattera och käfta mot medierna. Då får han dem emot sig. Det är ju vi har hört det där några gånger, men vi kan titta en gång till. Jag förstår. Vem har sagt att hon är onykter? Har ni något bevis för det? Alltså, ni måste lite grann komma ihåg att ibland bygger ni stories som inte finns. I det här fallet finns det helt enkelt inte. Alltså, vad gjorde han för fel då? Om han nu agerade i god tro, om han var lurad utav... Ja, för det första, han ska inte vara så stridslysten mot medierna. Men när man ser den här, och när Ulrika Schenström såg den här bilden, så tror jag att hon förstod att det här är kört. Därför att hon ledde Reinfeldt in i att ta en debatt mot medierna som han var dömd att förlora. Och det betyder att hon hade svikit sin uppdragsgivare och då är det slut. Så är det alltid i såna här situationer. Men det här uttalandet kom för några dagar sedan och då handlade historien egentligen fokus var på en annan del av det, nämligen då journalisters umgänge med politiker. Nu har det snarare blivit en fråga om ansvaret för rikets krissäkerhet eller krishantering och hur nykter man ska vara om man ska ha ansvaret för den. Alltså, kunde man förutse att det skulle växa på det här sättet? Ja, så vi som jobbar med kriser och kommer in i såna här situationer, ju tidigare desto bättre. Vi möter ju människor som är rätt så paralyserade, lamslagna och skjuter ifrån sig vad kan det här betyda? Ofta. Och då säger vi måste göra en worst case. Vad är det värsta som kan hända? Det borde man ha gjort från början. Den rutinen ska finnas i en krishantering. Det borde Reinfeldt ha sett till. Med lite granna värsta fallet. Tänk.
så hade man inte kunnat undvika att det hade blivit paralleller till Danielsson, att frågan om hennes ansvar som krishanterare hade kommit upp. Och då hade man tagit det på allvar. Nu förleddes man istället av att medierna tog det som var närmast mediernas egen navel. Får journalister granska journalister, får journalister umgås med makten. Men det är ju stickspår i den stora frågan. Mm, men kan det inte också vara en strategisk väg att hålla tyst så långt det går, säga så lite som möjligt och så har det blåst över efter ett tag? Ja, vad brukar jag säga? Att i 999 fall av 1000 håller inte det. Men så finns det 1000 fallet. Men det är när du har egen 100% kontroll över informationsgivningen. Och det visste de med 100% säkerhet att de inte hade. För TV4 började ju här med en typisk förnekelse att Aftonbladet borde inte publiceras. De behövde svänga om. Och hur skulle de få sin trovärdighet? Jo, det var ju bara genom att Pilblad var öppen och berättade hur det var. Det är trots allt sanningen som kommer fram. Detta hade man kunnat räkna ut, att sanningen skulle komma fram. Alltså var det en ohållbar strategi. Mm. Så han visste allt det här från början, tror du, eller? Reinfeldt? Nej, det är ju det man får intryck av idag, av hennes pressmeddelande i natt. Att han var inte, hade inte förstått graden av onykterhet. Mm. Det är ju den det handlar om. Men när du tittar bakåt på parallella fall eller andra stora kriser, alltså det kan ju vara både politik och näringsliv också. Alltså, vilka risker löper man med att inte räta ut frågetecken? Fredrik Reinfeldt har fått samma fråga om hon hade jouren i många, många dagar nu. Ja, det finns två väldigt kända, gamla kända fall. Ove Rainer var justitieminister och avgick. Det kom fram besvärande uppgifter. Han satt med Palme och Palme säger, finns det något mer jag borde veta? Nej, säger Rainer. Bra, då stödjer jag dig fullt ut. Och så tog han striden. Och så kom det fram uppgifter att Rainer hade en aktieportfölj i Schweiz. Fullständigt legalt, allt okej, skattat och färdigt, så vitt jag förstod. Men han hade inte berättat för Palme. Och Palme hamnade i klistret. Då var det slut. Mm. Det finns en annan sån parallell och det var Palmstierna. En oerhört duglig bankdirektör som SE-bankens styrelse i en veva ställde 100% upp bakom. Kom fram en ny detalj. Styrelsen kände sig blåst. Han var tvungen att lämna. Mm. Och det är ju det som har hänt nu. Lars Thalén, när du berättar om det här så tänker jag, så finns det egentligen, är det egentligen precis samma sak när det gäller krishantering, vare sig det gäller privatliv, det gäller företag eller det gäller politik? I väldigt hög utsträckning är det så. Mm. Ja, det är rätt allmänmänskliga funktioner. Och tyvärr, den som, det är lite grann, har du slagit sönder en ruta som barn, gå hem och berätta det och säg precis som det var, ja, så har du en chans. Och vad ska Fredrik Reinfeldt göra nu för att ta sig ur det här? Ja, nu kan han ju inte ha några som helst i kringel i kroka längre. Han kan inte lämna, alltså Ulrika Schenström mår inte bra förstås. Och hon har fått sitt liv förstört delvis, sitt yrkesliv i alla fall. Han måste ta hänsyn till detta. Han har inte varit stark nog som ledare och chef. Men han måste ändå säga som det, jag blev för bakom ljuset. Det är den enda rimliga förklaringen till hans beteende. Och han måste också kunna säga att det går inte att ha sådana medarbetare. Nu ska vi tala om mediciner, för många människor använder ju förutom vanliga mediciner också naturläkemedel. Enbart eller som komplement till den medicin som föreskrivits av läkare. Men nu visar nya rön att naturläkemedlen till och med kan försämra effekten. Vad vet patienter om detta och hur mycket måste läkarna veta om vad man tar av alternativmediciner för att kunna bedöma riskerna? Jag ska säga välkommen till Magnus Ingman Sundberg som är professor i molekylär toxikologi. Och välkommen också Ingrid Atteryd från Svensk Egenvård. Ja, det var en rapport som igår kväll visade en undersökning som visar att var tredje kvinna som har bröstcancer faktiskt också på eget initiativ använder några slags naturläkemedel och att det är snarare detta kan försämra den vanliga medicineringen. Hur välkänt är det här, Magnus? Ja, det är ganska välkänt. Men det forskas fortfarande väldigt mycket på det. Man kan säga att det finns läkemedelsinteraktioner. Om man utvecklar ett vanligt läkemedel så tar man alltid reda på om läkemedel stör andra läkemedelseffekter. Är det vanligt att det gör det? Ja, det är mycket vanligt. Och 40-50% av alla läkemedel som är under utveckling kommer inte till produkt beroende på att det interagerar. Mm. Men du säger det forskas fortfarande på, alltså hur väl känt är det här? Hur mycket forskning och kunskap finns på det här området? För naturläkemedel är ju ändå ett område som inte alltid har varit helt liksom godkänt, om man säger så, inom läkarkåren.
Det forskas inte så hemskt mycket jämfört med på vanliga läkemedel kan jag ju säga, för det finns inte samma ekonomisk bakgrund. Men det finns forskare som forskar och kommer fram till två saker. Det ena är att många naturläkemedel inducerar, ökar andra läkemedels omsättning, så de får inga effekter. Det kallas för induktion. Och det andra är att andra naturläkemedel hämmar andra läkemedel, vilket gör att man får för starka effekter av andra läkemedel om man tar i kombination. Och det finns alldeles för lite information på naturläkemedlen, vad de har för effekter i kroppen. Mm. Alla läkemedel, alla enzymer som jobbar med naturläkemedel kommer att utveckla det för att ta hand om växtgifter till exempel. Så att växterna är våra grundstenar och läkemedel håller bara på att efterlikna många växtkomponenter i våra system. Så att det är samma typ av kemikalier och det borde vara samma typ av prövningar på naturläkemedel som på vanliga läkemedel, men det är det inte. Ingrid, hur reagerar du på dessa nya rön? Vi välkomnar att forskningen ökar på det här området. Vi välkomnar att intresset för vården från vårdens sida ökar för det här. Man måste komma ihåg när det gäller naturläkemedel att det är produkter som är godkända av Läkemedelsverket ur ett egenvårdsperspektiv. Mm. Och det spelar ju roll i vilka krav som man ställer för en registrering hos Läkemedelsverket. Mm. Men vad vet till exempel människor som står i en hälsokostaffär om de här samverkanseffekterna? Alltså för det första så när man är konsument och är frisk så köper man produkter både på apotekens egenvårdsavdelningar och på hälsokostbutikerna. Och köper man då egenvårdsprodukter som är godkända av Läkemedelsverket så finns det bipacksedlar och det finns information ur ett egenvårdsperspektiv på förpackningen. Ja, men nu talar vi om sjuka människor. Om man pratar om sjuka människor så är man ju skyldig, så ska man aldrig experimentera själv. Är man en sjuk människa så ska man rådgöra med sin läkare och man ska informera läkaren. Men nu talar du om patienterna och du talar om läkare, men jag talar om er personal så att säga, de som sysslar med naturläkemedel. Vilka skyldigheter har ni att tala om för patienterna att det kan finnas såna här effekter, en försämrad effekt utav medicin? Skolmedicinerna? Om du tar en leverantör som importerar eller som tillverkar den här typen av produkter så följer de svensk lagstiftning och de följer också europeisk lagstiftning och de följer sina skyldigheter enligt de kriterierna som ställs. Och det här är ju egenvårdsprodukter. Mm. På precis samma sätt som läkemedelsindustrin uppfyller sina skyldigheter, men det är en väldig skillnad om det är ett receptbelagt läkemedel eller om det är en egenvårdsprodukt. Men ni kan ju aldrig testa så att säga era produkter tillsammans med skolmedicinerna. Jo då, det görs ju för att få en produkt godkänd så måste du ju också komma in med klinisk dokumentation. Och det görs ju klinisk dokumentation på såna här typer av läkemedel på samma sätt som det görs på receptbelagt fria läkemedel. Talar ni då om de risker som finns för patienterna? Är man skyldig, hittar man biverkningsinteraktioner så ska det framgå på bipacksedeln. Mm. På precis samma sätt som på ett vanligt receptfritt läkemedel. Tycker du att patienterna har möjlighet att få den information som de kan ha nytta av för att undvika sådana här negativa bieffekter? Jag tycker inte de får det. Tar vi ett enkelt exempel som Johannes Ört så är skulle ett johannesört, de komponenterna aldrig utvecklas som ett läkemedel idag för att det inducerar, ökar omsättningen av så många andra läkemedel. Om du till exempel tar p-piller och samtidigt äter johannesört så kan du bli gravid därför att de hormonkomponenterna i p-pillerna helt enkelt metaboliseras så snabbt så de elimineras ur kroppen och har inga effekter. Mm. Och det gäller man ställer in andra mediciner som antiepileptiska preparat med mera så blir det väldigt komplicerade interaktioner. Berättar ni sådana saker på de små foldrar som följer med i läkemedelsförpackningarna eller i affärerna? Har du ett godkänt naturläkemedel så den typen av interaktioner som man känner till och som man är skyldig att plocka fram enligt vad Läkemedelsverket säger, det står också på bipacksedeln.
Ja, det glittrar och det glimmar i morgonstudion. Här ligger kanske det vackraste som görs i smyckeväg i Sverige just nu. För ikväll utses nämligen vinnaren i Designforums tävling för guld- och silversmeder. Två av de tävlande finns med oss här i studion. Pernilla Sylvan, välkommen. Tack. Och Annette Nilsson som faktiskt vann förra året. Mm. Ja, vi håller upp direkt vad du vann med, då tycker jag. De här ringarna som kan stå för sig själva. Ja. Fantastiska skapelser. Men det är sådana som man inte använder varje dag. Utan nej, det är inget att diska i riktigt. Nej. Nej, det är mer fest. Så att då ska man kunna ställa dem ifrån sig när man inte har dem. Och så kan man titta på dem. Ja, och man tittar så gärna. Och välkommen också ska jag säga till Elisabeth Berggren Velander, eller Velander Berggren om man ska vara riktigt noga, från Valdemarsudde, som ska ställa ut alla dessa vackra smycken under några veckor framöver. Vi öppnar utställningen idag på Valdemarsudde. Ja. Och det är ju inte bara en utställning, det är ju en tävling. Och då kommer det utses tre vinnare, och vilka vet vi inte ännu. Nej, men ikväll vet vi. Ikväll vet vi. Ja. Klockan 18 blir det avslöjat. Och så jag har tagit med lite olika föremål ur den här rika skörden. Men när du, som ju också är juvelhistoriker faktiskt, när du sitter och tittar på det här, vad tycker du om årets kollektion då? Jag tycker den är väldigt spännande. Jag tycker att den platsar väl internationellt också. Därför att idag är det väldigt svårt, och det kanske ni kan hålla med om, att det är svårt att säga att det är en svensk formgivning, utan allting är så internationellt idag. Mm. Det är så gränsöverskridande. Men vad karaktäriserar smyckekonst, om vi nu får säga, överlag år 2007? Alltså det är inte alls på samma sätt som det var i historisk tid. Då var smyckekonsten ju, smycket var en maktsymbol. Det framhävde inte personen på samma sätt som man kanske tänker sig idag, utan idag är smycket ett kroppssmycke. Det kan vara gummi eller som det här otroliga halsbandet av Irina Lindqvist som är av papper och oxiderat silver. Så det är helt annat uttryck man väljer. Det behöver inte vara diamanter för att det ska... Det behöver inte vara diamanter, men det finns ett vackert smycke av diamanter som Annette Nilsson har gjort, en ring. Och temat för det här året är ju 2050. Ja. Vad tänker man sig i framtiden? Och du har ju tänkt kosmos. Ja, vad tänkte du då? 2050 kan ju inrymma nästan vad som helst, men precis, du landar på kosmos. Ja, för det var det första man tänkte på, det tycker jag, det är rymden. Men sen vill jag komma bort ifrån det. Och då tänker man på massor med olika sätt. Men så kom jag tillbaka i alla fall. Och då var det som... Vad ska man säga? Som en komets omloppsbana. Jag tar den här så ska jag visa den i kameran, för den är nog så oerhört vacker. En komet i omloppsbana, säger du? Ja, en planet eller någonting. Ja. Så att det blev lite rymd i alla fall. Sätt på dig den för att se hur den ser ut då. Är det diamanter som är runt? Ja, det är vitguld och diamanter och en tahitipärla. Makalöst vackert alltså. Mm. Du är guldsmed i grunden. Men du, Pernilla, du har valt att kalla det för metallformgivare också. Det får ju tankarna till att man kan använda nästan vilka material som helst framöver. Ja, men jag har en annan bakgrund. Jag är inte guldsmed, traditionell guldsmed, utan jag har gått Konstfacks metallformgivningsutbildning. Och utgår från formgivning, från uttrycket. Det är det som är huvudsaken. Vad det ska utstråla och vem det ska tilltala, eller vad, mer sådana tankar än... Vad har du arbetat i för metaller? Allt möjligt. Det är inte bara metall heller, utan det är... Ja, men det kan vara vilket material som helst. Det som bäst uttrycker det jag vill uttrycka. Det här kan man säga, är ett bidrag. Ja, precis. Och ja, ni kan inte ana där hemma vad det här är faktiskt. Ni kommer att lyfta på ögonbrynen när jag lovar. Tala om vad du har gjort då. Det är stiften från skartkablar. Så det är de här stiften som sitter inne i skartkabeln när man tittar ner i den här. Men hur kom du på att det skulle kunna bli ett sånt makalöst vackert armband? Jag samlar på material och jag ser möjligheter när jag hittar något material. Som till exempel de här skartkablarna. De är jättefina. Om man tittar nära på dem så är de väldigt detaljrika. De är små intrikata saker, och då när det blir många så blir det
så blir det som, ja, men som gamla hus, som gammal arkitektur där, mm, där man har detaljerna. Det där är jättefascinerande. Det här vi sett allihopa, tror jag, har sett det här materialet, mm, och ingen antagligen reagerat för att det skulle kunna bli något vackert. Finns det fler sådana saker i vardagsföremål vi har omkring oss som du omvandlar till smycken? Ja, det kan vara vad som helst. Det kan vara, men små skruvar använder jag ofta. Det finns otroligt vackra små kulliga muttrar med, ja, nej, men det är väldigt mycket olika muttrar. Tror du, Elisabeth, att vi kommer få se mer av det här framöver? Alltså vardagssaker, från delar från datorer eller skartkablar som, ja, kommer att vara våra smycken. Det här smycket som Tobias Birgersson och Tanja Malo har eller tävlar med alla möjliga plikta trasor, lite pärlor och sen en bandspelartejp som man undrar, vad har det här för budskap till oss? Det vet vi inte. Och här inne i Susanne Fernerts lås, där ligger ett mikrochips som berättar om hur livet var för länge sedan. Det här är alltså tänkt att vara gjort 2050. Ja. Du som är juvelhistoriker, alltså, vad berättar smycken om det omgivande samhället? Jag tycker att det berättar kolossalt mycket om hur ekonomin ser ut, vilka trender finns det. Alltså, till exempel bara när man öppnar Tutankhamons kista på 1920-talet, så strax så börjar de stora juvelhusen i Paris och gör massor av egyptiskt inspirerade föremål. När man öppnar Suezkanalen på 1860-talet, då blir det också Egypten som fokus. Och när bakåt i tiden, när Napoleon gör sin egyptiska resa på 1790-talet, då lyfter man fram det här igen. Så att det finns oändligt mycket att berätta om. Hej, Sigge Karlsson! Hej, hej! Halvvägs in i biohösten är vi. Tycker du den artar sig? Jo, alltså biohösten, som, den är fin alltså. Jag kan inte lova så här fyrverkerier idag, men ja. Ja, det har ju varit en hel del fokus på svensk film faktiskt den här veckan, eftersom Isabella Skorupko kom till Sverige. Just det. Och det är inte vem som helst. Nej, gammal Bondbrud bland annat. Ja, det handlar alltså om filmatiseringen av, ja, Åsa Larssons, precis, storsäljare. Ja, visst. Solstar. Och den börjar också dagens tema, som är kvinnotema. Inga hjältar, bara hjältinnor. Oh. Det tycker jag är teman som är aktuellt nästan varje dag. Kanske inte just i filmvärlden. Men du, det här är en deckare som utspelar sig i en sektmiljö. Ja, Knutby, Kiruna. Exakt. Nu har du ju redan berättat. Ja, nej, men det är ju alltså ett mord på en predikant i en frikyrkoförsamling. Och Isabella Skorupko, hon spelar en skattejurist i Stockholm, men hon är här uppifrån. Så när hennes kompis ringer och ber om hjälp, hon var själv, alltså Isabella Skorupkos rollfigur var själv med i den här församlingen och hon bodde där. Och kompisen ringer och ber henne komma upp och hjälpa till, för det är nämligen kompisens bror är den mördade predikanten. Så att hon sätter sig på flyget och kommer då tillbaka till sin barndomsbygd. Och vi ska kolla på en scen när hon möter sin ungdomsfrikyrkoledare och en inte helt obekant figur som spelar honom. Ständigt denna Persbrandt. Och här spelar han då, du var ju själv inne på det här med Knut, men han spelar ju liksom en Helge Fossmo-typ. Det är ju klart att man tänker så. För det antyds att han har haft något fuffens för sig i förflutna också. Alltså det måste ju vara en osedvanligt tacksam miljö, denna sekteristiska miljö för deckare. Det är det ju. Jag ska också påpeka att Åsa Larsson skrev den här boken innan Knut på morden. Det var hennes debut. Roman, faktiskt. Precis. Men jag menar, ingredienserna är ju ändå liksom mord, sex och en sluten, hårt styrd frikyrkoförsamling. Så är det klart att man tänker så. Mm. Och som du säger, det är väldigt tacksam miljö. Sen som du såg i det här klippet, det här lite stick härifrån, rota inte och så här. Det är ju också lite jägarna. Det här klassiska liksom återvändaren som kommer, du vet, 08 som kommer tillbaka och börjar rota och det gillar de inte. Liksom. Mm. Så att det är typiskt så här man känner igen från andra filmer. Men Rebecca då, som Isabellas rollfigur heter, hon sticker ju inte, för hon inser att den här kompisen Sanna, hon behöver henne verkligen. Vi kikar en gång till. Maria Sundbom heter hon, den här tjejen som spelar Sanna. En ny bekantskap för mig. Och angenäm. Angenäm, definitivt. Hon gör faktiskt det största intrycket på mig i den här filmen. Och hon debuterar alltså i film.
Och sen så är det klart att hennes roll är lite intressant. Alltså Isabella Scorupco tycker jag är helt okej. Okay. Hon är ganska så här nedtonad. Men hennes rollfigur är inte lika intressant som den här vilsna tjejen. Annars är det ju verkligen ett stjärnspäckat gäng som skickats upp i norr där. Det är ju verkligen. Det är ju liksom förutom Persbrandt så är det Susanne Reuter, Christer Henriksson och även Jakob Eklund. Och alltså alla de här, jag förstår att man vill ha såna här affischnamn, för det är klart att det säljer biljetter helt enkelt. Och de är ju duktiga, va? De gör bra jobb. Sen kan jag tycka personligen att det kanske liksom inte är så spännande, det är så väntade typer. Det blir mycket förväntningar liksom, till vad man ska få se. Just så här, Christer Henriksson, Persbrandt och Eklund, det är inte så där så att de är direkt sparsmakade med att vara med i svenska thrillers. Så där. Så att, men jag menar, de gör ett bra jobb. Men vad är det i det här manuset tror du som har lockat alla de här namnen att tacka ja då? Ja, alltså dels så det är ju en, jag har inte läst boken, men det är en ganska bra story. Och sen är det ju som du var inne på, det är ju någonting väldigt speciellt med det här med religiösa sekter. Alltså det finns något liksom spännande med hela det temat. Mm. Och sen är det ju den här miljön. Det är faktiskt lite kul med... alltså det tar de vara på, det här vintersnöiga Kiruna. Det höll på att kosta regissörlivet, tänkte jag säga, när du säger skoter. För just, Isabella Scorupco körde på honom i skoter. Ja, så var det så det var. Jag bara minns något suddigt att det var någon Det kanske inte är hennes vardagsfordon i vanliga sammanhang. Nej, i Los Angeles tror jag inte man kan köra så mycket snöskoter, och hon bor väl där. Och jag tycker då i alla fall, så tillbaka till liksom det här, alltså film, alltså, som spännings, som thriller tycker jag att den får klart godkänt. Den är lite tjatig ibland, och det finns en uppgörelse på en jakt. Vi går från en deckardrottning Åsa Larsson till en riktig drottning. Ah, en av de allra mest omskrivna faktiskt, Elisabeth. Den första som Kate Blanchett gjorde första gången 1998. Det var väl nästan hennes genombrott? Ja, det kan man säga. Och samma regissör också, indisk födda, som jag faktiskt måste kolla. Han heter Shekhar Kapoor, tror jag. Ja, du är förlåten. Då var hon ju ung och oerfaren. Nu har hon regerat i 3 decennier nästan. Men i kärlek är hon fortfarande oerfaren. Hennes rådgivare, de vill att hon ska säga ja till någon av alla de friare som dyker upp. Bland annat vår Erik den 14:e. Men hon nobbar dem alla. Hon tycker han är en hopplös tönt. Ingen duger? Nej. Däremot så blir hon lite betuttad i en äventyrare. En ganska så här snajdig typ som dyker upp i hovet. Lite sjöfarare och äventyrare. Vi kan kolla på en scen med Elisabeth och honom och notera här i början det här gallret som mellan oss och henne, och det är mycket så i filmen, kameran, det är mycket så här draperier och galler och grejer som är för henne så att säga, någon slags, hon är inte riktigt fri på något sätt. Vi kollar. Since when were you so afraid? I'm always afraid. Kill a queen, and all queens are mortal. We mortals have many weaknesses. We feel too much, hurt too much. All too soon we die. But we do have the chance of love. Given England my life. But she also had my soul. Kanske inte ska fråga om hon tar chansen. Det ska vi inte göra. Men Clive Owen heter han som spelar den här lite Errol Flynn-figuren. Han får faktiskt fäktas också sen på slutet. Och sen på det större planet så hårdnar konflikten mellan protestanterna och katolikerna. Elisabeth är ju protestant. Hennes kusin Maria Stuart är katolik. Och framförallt den spanske kungen. Spanien är ju katolskt och det är hela tiden på gånget. Har hon mer framgång med maktens män än med män i kärlek? Det kan man väl lugnt säga. Och hon kan ju också ryta till, vilket vi ska en liten smakbit till, när hon just har haft besök av den spanska ambassadören. Kolla. I too can command the wind, sir! I have a hurricane in me that will strip Spain bare if you dare to try me! Att det här var några 100 år sedan. Ja. Det är lite så här, som Harrison Ford brukar vara så där arg, men annars är det inte så många som är på bioduken. Men hon axlar den där rollen med väldigt pondus. Det gör hon. Och alltså, hon är ju allvarligt talat, tycker jag, en av de bästa skådespelerskorna i sin generation.
Och, alltså hon, kan, hon har ett sånt brett register också. Hon kan vara väldigt skör, hon kan vara stentuff. Mm. Och väldigt stilig, vilka kreationer. Ja, ja. Det här är en riktig kostymfilm. Det är det sannoliken. Vad gillar du det? Ja, alltså, jag gillar, jag är i och för sig svag. Men ge mig ett snörliv och lite intriger så faller jag. Alltså, jag nu stoppar är, vi. Ja, nej, men jag är väldigt svag för kostymdramer, det är jag faktiskt. Men här kan jag känna ibland, den här är trots allt, den är inte lika bra som den förra filmen, för den var ju väldigt bra. Mm. Det är väldigt mycket prakt här, men ibland blir det lite väl högstämt och pompöst och änglakörer och hon blir så nästan gudomlig och det blir liksom ett drar åt kitsch. Mm. Sådär. Hon nominerades till en Oscar för sin förra rolltolkning då 98. Mm. Kommer hon göra det igen tror du eller? Ja, tveksamt. Den här filmen som helhet har inte riktigt de kvaliteterna. Den är massor att titta på. Alltså jag tycker det är kul. Jag tycker det absolut inte är tråkigt. Men filmen som helhet har inte alls samma skärpa. Mm. Så att jag är tveksam. Fast hon är bra alltså. Ja. Men nej, jag undrar det. Betyg? Ja, det blir faktiskt 3 klappor igen. Mm. Ja. Och då ska vi gå över till en film som har gjorts massor med gånger. Massor med gånger, ja. Det är fjärde gången. Invasion of the Body Snatchers heter romanen på 50-talet som alla de här filmerna bygger på. Och 56 kom Världsrymden anfaller och nu kommer då den här varianten som heter Invasion. Och det är en rymdfärja störtar i USA och den sprider någon myskoepidemi. Det är någonting som är på den här färjan som sprids. Och plötsligt så börjar folk uppträda väldigt konstigt, alltså de som har smittats. Och det här upptäcker Nicole Kidman, hon spelar en psykiater, och märker att det är något som är lite knas där. Och vi kan kolla när det ringer på dörren hemma hos henne. Carol Bunnell? I'm sorry to bother you so late. I need to ask you a few questions for the Census Department. We're doing a census of your district this month. Not the extended paper census, but a quick door-to-door version to update our records. At this time of night? Deadline. We're working all night now. You're my last house. I saw your light. I came a few times. Listen, let me get that. And then you can ask me through the door. Ja, alltså de som har fått den här smittan som den här mannen då, deras personlighet blir helt förändrad. Då blir det som liksom en annan människa. Men, och så får de också lite annat, lite konstigt kroppsspråk sådär. Men det är inte så tydligt, så det är en sån här film. Det här är väldigt mycket så här, vem kan man lita på? Man kollar runt sig när man sitter på tunnelbanan. Är han smittad? Är hon smittad? Och liksom sådär. Mm. Och det gör att det är ganska pirrigt sådär och en del ganska så här laddade scener. Och upptakten gillar jag överhuvudtaget. Men sen så drar det liksom mot... Alltså den här laddningen tycker jag gradvis försvinner lite och tyvärr sista akten är liksom väldigt mycket actionorgie. Det är så här, det blir liksom biljakt och explosioner och det där lite... Det blev inte så högt betyg, det hörs. Nej, jag tycker inte riktigt. Den börjar bättre än den slutar kan jag säga. Så betyget blir 2 klappor. Men, vad finns det för överhuvudtaget för problem förenade med det här att göra samma film 4 gånger om? Alltså det. Ja, det är klart. Alltså det här, men jag menar, det är vissa teman, just det här med folk som har blivit mysko, utomjordiska smittor, det är ju något lockande med det. Jag kan förstå, fast just den här kanske man ska låta vara nu. Mm. Då tackar vi för Godmorgon Sverige idag och är ni tillbaks imorgon igen och vill titta på oss morgon eller eftermiddag eller när ni vill på webben förstås så möter ni bland andra deckarförfattarinnan Camilla Läckberg inför premiären på hennes Isprinsessa i SVT. På Östersjöns botten finns en oupptäckt värld som väntar på att bli utforskad. Nu öppnar SVT dörrarna till en marinarkeologisk skattkammare. Vrakletarna, 15 november i Etan. Välkomna till Rekordbyrån. Jag heter Gillis och jag är rekordbyråkrat. Godkänner rekord och rekordförsök.
så som största, minsta, högsta, konstigaste, fulaste, suraste. Terve.